Ja, kära vänner. Det är piglördag igen alltså. Fantastiskt vad tiden går. Och vad det händer saker. Knappt något alls. Det händer ju ingenting. Nej, jag är inte säker på att det finns så många som säger så länge. Det verkar bli lite som en särskild sekt har postulerat. Man ska inte skratta åt dem i anden arma. Nej, det är ingen idé liksom. De ska också med. Sen kan det smaka hur mycket skit det vill. Det är lika förbannat så. Tingens ordning är ställd. Vi skriver den 30 i 11. 2022, dödsdagen för Carolus Rex, Karl den 12. Och som sagt, det är piglördag och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt, fantastiskt. Det är mycket speciella tider. Det kokar in liksom. Fan vet om inte snart surströmmingen sitter på tapeten. Det här med att vi måste göra vår del. Varför måste vi det egentligen? Jo, det är därför att resten av världen har ingen möjlighet att komma ikapp. De kan ingenting om stormaktstiden. De kan ingenting om svenska kungar. De kan ingenting om den Stockholmsbyråkrati som ligger till grund för deras egna statsskick. Tänk vad konstigt. Vilka länder har inte en centralbank? Vilka var den första centralbanken? Den där stormaktstiden, de använde inte den på något vis för att sköta den ekonomiska maktens vidmakthållande. Nej, inte. Nej. Ja, man vet ju inte riktigt hur det är med sådana där saker. Men först nu då, innan vi kör igång, så ska jag som vanligt tacka för allt ni gör, för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Helt fantastiskt är det. Ni är helt otroligt bra och ni märker själva hur mycket bättre ni blir och snabbt går det också numera när ni väl har fått, så att säga, tummen i spåret eller ja, näsan i rätt riktning. Och fler sluter an. Det är fantastiskt. Det är folkbildning. Det är upplysning. Till vidare ledning och upplysning. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt som sagt. Det här med stingoperationer verkar bli mer och mer klar. Alltså. Konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt. Men som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon och största tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Stort tack för att ni följer Telegramtjänsten och hänger på underpoddarna. Underpoddarna kan ju vara lite yviga. Men jag tror ni börjar förstå syftet. Varför det är ändå helt okej. De kommer med tiden, de har redan också för övrigt, men ännu mer snäva av liksom och hålla en mer, de håller ju en mer, ja, om man säger så här, att här i fiskstimmet högst upp här, så ja, de håller ju en lite annan kurs, va? Det blir ju så, det gäller ju att få med folk hela tiden och tänka lite som sådana där termer, lite abstrakt tänkande. Den förmågan är dålig hos Riksbanken, säger Åsa Nisse. Ja, vad menar med det när han sa det? Visste han då att det så att säga var spantat och klart för vad det här skulle bli för någonting? Kan det vara så? Jag är inte säker. Jag är osäker. Inte. Nej, faktiskt inte det minsta. Det här är helt otroligt bra nu alltså. Och ja, trumpeterna, eller det är lite grann nästan som ja, de här gamla sagoböckerna, va? Det är något trumpeter i bibliska historien, tror jag, någonstans. Det är Jerikos
Murar? Ja, kanske det, kanske. Kan det vara, ja. Jag tyckte mer om det här med Gazas portar och det med Simpson, tyckte jag var bra. Och sen tyckte jag att när Simpson slet sönder lejonet med sina händer bara, eller när han tog en åsnekäk och därvid slog och slog därvid 1000 filister. Det där var ju lite speciellt alltså. Och så släpar han iväg på Gazas portar. Ja, det var konstigt, ja. Varför skulle det inte vara stängt där, tror jag? Är det metaforer det där på något vis? Eller? Ja, jag är inte säker alltså. Nej. Ja, det är mycket med sånt alltså. Det får man ju säga. Ja, det finns ju hur mycket som helst. Och det var ju flera år sedan vi hade ett mys tillsammans. Och det har inte hunnit hända någonting. Så vi kan väl köra igång då. Och vi tar en liten sak som att Reuters går ut med att yuanen har blivit, den kinesiska alltså, har blivit den nya dollarn för ryssar. Yuanen har successivt fått en plats i Ryssland under många år, men under de senaste 9 månaderna har dess framfart accelererat dramatiskt. Den kinesiska valutan bröt in på ryska marknader och handelsflöden. Detta underlättades av västerländska sanktioner. Ja, alltså man får ju nästan intrycket av att det är någonting som är koordinerat här i något som helst sammanhang, eller i något sammanhang, kanske något litet, jag vet inte. Ryssland har blivit den fjärde största handelscentrumet för yuan då. Dess andel av valutamarknaden steg från 1% till blygsamma 45%. Men det är ju inte så mycket. Eller kan man säga att det är mycket? Jag är lite oklar på den delen. Alltså, det är möjligt att det är väldigt lite, de där 45. Ja, jag vet inte. Man måste kanske ha läst eller doktorerat i statistik för... Ja, jag förstår det. Och som sagt, det här med vad folk gör och inte gör. Om man tänker sig att det som har varit tidigare då föranledde att yuanen ökar från 1% till 45% i Ryssland. Är det någonting som, alltså dollarberoendet minskar högst radikalt? Är det någonting som man från amerikansk centralbanks håll då är jävligt entusiastisk eller tycker det är roligt kanske? Ja, det är jag inte så säker på att det är. Alltså, det skulle kunna vara uppfattas rent idag som lite uppkäftigt och dumt. Alltså, man kan ju säga så här, man har ju dragit i krig för mindre än så tidigare. Man märker inte riktigt läge nu, va? Alltså, jag vet inte, skulle det kunna vara planerat alltså? Det kommer ju ner till den här vanliga frågan i grund och botten alltså. Vem gynnas av vad och varför? Det är lite så. Utifrån att så finns den djupa staten överhuvudtaget? Finns det alltså organiserad, institutionaliserad korruption alltså? Kan det vara så alltså? Att det här odlas liksom fram den kulturen. Undrar vad... Var det börjar någonstans, om det började med, nu ska vi inte säga att det började med Stockholmsbyråkratin, för korruption fanns långt tidigare naturligtvis. Men då manifesterades det och då sattes det liksom på pränt i formalia då, vad är det som gäller här? Och det var ju svårt för allmogen att tränga in i de här konstiga grejerna med sitt språk och sin möjlighet att kommunicera med omvärlden. Informationsrörligheten var ju lite begränsad, och det moderna kriget må ju vara modernt, men redan då så var ju informationen på så vis att ja, hade man inte befolkningen med sig, då hade man den mot sig, och vart de tillräckligt motståndskraftiga, ja då sketes ju med musik alltså. Det kanske man inte ska glömma bort i de här tiderna. En som i de här sammanhangen figurerar på the bad side numera då, är William Barr då. Och han anställdes för att återställa allmänhets förtroende för federal brottsbekämpning. Det faktum att fler människor misstror
Ja, justitiedepartement och FBI innan hans mandatperiod är ett bevis på att han misslyckades. Ja, men som sagt, en sån artikel då, man kan ju säga då att det är Epoch Times. Och jag och Conny har faktiskt ställt upp på en intervju för Epoch Times, men jag vet inte riktigt vad jag ska... Man måste ge alla chansen alltså. Och hur gör man när man ska liksom utmana institutionaliserad korruption? Springer man in och häktar dem då och kör iväg dem till Gitmo och skjuter dem? Är det modellen? Då har man fått med sig alla under också omkring. Och faran är ju liksom inte, ja, att ha en helt genomkorrumperad organisation och struktur. Och så tar man bort toppen. Det är ingen möjlighet då liksom att det kommer en Steff där. Eller en Stellis. Det är ingen risk för det, nej. Vad gör man då? Man måste göra det inifrån, tror jag. Någon med bättre bud? Nej. Det var nog inte, finns inte så många bättre bud faktiskt. Det måste bli så. Och det sätter ju ljuset lite grann på Epoch Times där. Ja, vem var det han egentligen? Ja, skyddade eller arbetade för då? Ja, den verkliga... Men hade han några insikter värda om man ska ägna sig åt bekämpande djupa staten? Hade han några sådana insikter? Om den djupa staten plötsligt börjar uppfatta att den här göken, han har, ja, han har hamnat i hågen nu för tiden. Ja, vad gör man då liksom? Man kan säga att det är lika bra att de inte uppfattar det så om man ska få något gjort. Så kan man säga. Faktiskt. Och som sagt, vi kommer att upptäcka här nu framgent en massa olika individer i olika händelseförlopp som, ja, det är vad som krävs helt enkelt. Och det är bara att acceptera det, att då har man förmodligen bommat här och var i de sammanhangen för vårt vidkommande, alltså, som inte, för det går ju liksom inte att sprida det där till kreti och pleti. Det kommer inte funka. Då är det här överraskningsmomentet, det är någonting som gäller även i det moderna kriget, antingen det gäller informationshantering eller om det gäller kinetisk militär verksamhet eller ekonomiska åtgärder. Och helst är det ju på det viset att ju bredare front man kan hålla på det här slagfältet då, det totala slagfältet, och ju mer man kan kraftsamla i det dolda, desto bättre effekt får man i målet. Märkligt det där alltså. Ja. Det är mycket märkligt. Ja, vi kan konstatera att i sagornas värld så händer en massa saker. Ja, det gör det ju inte, men i alla fall i verkligheten händer. Och det liknar sagornas värld på något konstigt. Och de här Sagan om ringen-teman som kommer upp i flödena hela tiden, de verkar på något vis, ja, det verkar beräknat. Jag vet inte. Det här med valar och numenorer och minst av de gamla kanske. Minst av de stora. Ja, eller största av de minsta kanske. Det är brytpunkterna, det är en vändning i alla fall. Det är det. Helt säkert. Helt säkert. Det här med, ja, Atlantis. Doggerland. Rökstenen. Vikingar. Anskar. Ja, ja. Spelar det någon roll eller? Ja, som sagt. Man får ta det i delar. Och som sagt, det räckte inte med Ivar Kryger. På tal om Dunning-Krygers syndrom. Eller hur man nu ska
Dunning-Kruger-effekten ska jag väl säga, snarare inget syndrom. Ja, och norrlänningarna är inte så timida som många tror. Nej, man kan säga att de har inte bevisat att de har någon ryggrad överhuvudtaget. Sen 1350 ungefär. Och det är ju som det är liksom. Men det är uppenbarligen som det ser ut. Och den historia som vi har haft, den har vi haft. Så är det ju. Och om regionen håller presskonferens på förmiddagen om elstödet. Elpriserna är helt plötsligt samma över hela landet. Och det bästa sättet att få en svensk att säga nej till miljon. Ja. Det är att säga att alla andra får den. Mm. Ja. Hur är det här egentligen? Ja. Och alla zoner är utsuddade. Alltså om inte Norrland som producerar mest el tas med i beräkningarna så klipper vi ledningarna, påstår någon då. Jaha, det är ju intressant. Mm. Men man får väl ändå säga så här att den djupa staten har ju inte tagit den här uppgiften på något litet allvar. Alltså de har ju lagt ner energi på det här. Det var ju inte så att det bottniska handelstvånget byggde på, ja, det byggde helt enkelt på kontroll alltså. Det var det. Det var kontroll av människor det handlade om. Det handlade inte om att träden skulle göra revolt eller att stenarna eller bergen skulle göra revolt eller att vattenkraften skulle göra revolt. Nej, det var det inte. Ja, visserligen kan man väl säga att den här vildhussen där, han det var väl ändå inte. Googla och kolla. Vilken jävla lirare alltså. Ja, lite om som kring sig på sitt sätt helt enkelt. Ja, svårt att sätta in det där i någon djupare kontext. Alltså, det var ju till att ta i lite grann. Alltså, sådär. Så då visst har det funnits en del alltså, efter 1350 också, det tror jag. Mm. Och på Instagram finns det ett konstigt, någon slags tweet-konto-grej där då, eller vad man ska säga. Och det är en Donald J. Trump, alltså ett real Donald Trump. Jag vet inte riktigt. Är det han där? Ja, det kanske det är. Och om det är det, då faktiskt undrar man ju då om det är han. Alltså, om man vet att det finns surströmming alltså. Mm. Det surströmming kom, uppfanns den av någon speciell anledning liksom sådär, eller? Det var för det, var det godaste sättet att äta fisken på. Ja, var kom det där egentligen? Att de här burkarna jäste liksom sådär då. Sådana där grejer. Jag vet inte fan, alltså verkar inte det där konstigt. Ja, man sa att det var en fin delikatess istället. Ja, äter man skit tillräckligt? Ja, jag gillar surströmming lite grann sådär i alla fall. Ja, jag kan äta det. Men jag undrar vad tanken var bakom det där lilla schemat. Jag säger inte att jag vet, men man undrar bara lite sådär. Och den här som föreställer Donald Trump då, eller är Donald Trump, det vet inte jag riktigt. Men vem är den här Jansson, gubben Jansson liksom? Och vad i helvete stoppar han fisk i potatisgratängen för? Det är förfärligt och ärligt talat alltså. En skam. Den svenska befolkningen skulle skämmas över sig själva för att låta det här pågå, ja, ja, jul efter jul alltså. Sorgligt alltså. Mm. Tänk om man har kommit på det där med surströmmingen. Mm. Jag vet inte. A small country but sharp, very sharp. Mm. Sådär. Mm. Men vi är ju ganska benägna att försvara våra föreställningar. Skulle han kunna möjligen veta om det också då? Att det må ju vara att det smakar skit för alla andra människor. Till och med luktar skit för alla andra människor på hela jordklotet. Men det är vårt. Det är vårt. Det är vår tradition. Och i den meningen så vill jag påstå så här.
i vad som kommer nu, oavsett vilket som är fallet med det här, så ska vi nog faktiskt vara noga med att värna om de traditionerna. Om inte annat ur perspektivet att det ska utgöra ett varnande exempel för vad vi faktiskt har hållit på med, som har försatt oss i den här situationen. För vi ska inte utesluta att det finns en möjlighet för att det här med rutten fisk, att man åt det, det berodde inte på att det främst var så jävla gott. Det berodde kanske i många delar av Norrland på att det kanske inte fanns så där jävla mycket annat att äta, helt enkelt. Mm. För det handlar om kontroll. Det gjorde det redan då. Det är helt jävla säkert faktiskt. Ja, lite speciellt får man nog säga. Och Jansson är ju, som jag tycker, bland det godaste så. Alltså. Men det tycker inte alla. Nej. För vi har ju rätt många konstiga smaker. Det är udda på något vis. Alltså det sticker ut. Det är... Och jag säger inte att det är dåligt. Det gör jag inte. Nej. Vi har varit väldigt speciella på många sätt. Alltså sådär. Mm. Det har vi varit. Och det ska vi väl förbli. Fast förhoppningsvis på ett bra mycket bättre sätt. Än vad som tidigare varit fallet fram till nu. Mm. Det är nog viktigt, ja, att tänka på. Jaha. Och ja, osämjan för kommande splittring, reformering av EU fortsätter när Polen kommer att debitera Ukrainas befolkning, ukrainska flyktingar, för deras uppehälle. Mm, det kan man ju säga. Men det är väl ingen, de skickar dit vapen men tar betalt av befolkningen som är nödställda. Jag vet inte. Känns inte det lite inkonsekvent ändå? Mm. Hade det inte varit bättre att låta någon annan betala för vapnen och så hade ni kunnat ta dem gratis då? Eller? De som verkligen behöver. De nödställda på marken verkar inte vara lika prioriterade som Zelensky-teatern där. Mm. Vad lejon där. Ett uppstoppat lejon. Det var inte lejonet från Norden. Ja, för det var Gustav den andra Adolf. Inte den 30 november. Mm. Mm. Det var ju sådär. Mm. Har det varit mycket lejon här i Norden förresten? Mm. Mm. Ja, det fanns väl något berberlejon kanske för länge sedan. Men jag vet inte fan om de hamnade här uppe. Jag har ingen aning. Ja. Det där är ju en, liksom en speciell historia nu överlag, kan man väl säga sådär. Och ja, polackerna har fått nog, sägs det då. Och jag vet inte heller om, så att säga, det inte har framgått så här dags att det här är ett globalt folkbildningsprojekt i den meningen. Och det i sin tur innebär ju att man får ta lite olika angreppsvinklar eller infallsvinklar för att nå fram till en inflektionspunkt där ljuset och verkligheten faktiskt tränger igenom. Och det är ju ganska bra att komma ihåg nu, det vill jag påstå alltså. Det vill jag påstå. Mm. Och jag vet inte kanske om det är, nu är inte polackerna det är den befolkning på den här planeten som står längst ifrån den svenska. Det är snudd på att den står i princip närmast, för Norge räknas inte, Finland räknas inte och Danmark räknas knappt heller. Det är samma. Mm. Det är bara genom ränker och spel som det har sett ut att vara något annat. Mm. Det här med Sigismund. Mm. Vad som hände nere vid Stegeborg. Mm. Det är konstigt. Brunke, Bergsåsen, Ridda Brunke. Konstiga grejer det där alltså. Undrar hur det där sitter ihop. Eller kanske inte undrar det i och för sig. Men, ni kanske kan titta. Jag vet inte. Vasafogden. Göran Persson. Dömdes till döden genom gruvlig tortyr. Mörskrattar jag. Förlåt. Mm. Ja men så liksom lite.
Ja, polackerna är trötta. Sa inte de någonting om någonting som hände där när Axel Oxenstierna var i farten då? Eller rättare sagt, det hände 1648 skulle jag vilja säga. Mm, han var i farten då. Mm. Men det var då någon form av fred då i Västfalen. Ja, ja. Mm. Det var ju det. Då kom någonting, säger polackerna. Vadå? Den svenska syndafloden kom. Jaha, jaha, jaha. Mm. Och det där var ju lite märkligt. Ja, man plundrade artefakter också som svensk på den tiden i rätt stor omfattning och skala. Av någon anledning. Vad kan det bero på? Kan det ha funnits en tanke med de här som eskapaderna? Mm. Man måste nog tänka på det också faktiskt. Ja, det är ju så. Men en sak som jag tycker är rolig i allt det här, det är det här med att hur allting homogeniserar sig, alltså det konvergerar och liksom går ihop så här. Då finns det ändå sprattelkrafter som försöker dra isär det liksom. Det hjälper inte, det är liksom, nu är det en naturkraft. Nu är det en naturkraft och nu går det inte att göra någonting åt. De som har varit med en stund har sett för mycket och har fått för mycket bekräftelse på att för många saker stämmer. Så de kan inte göra någonting åt sin egen belägenhet heller. De vet bara liksom att ja, det är ju så här liksom, och då har vi ju inget val. Alltså, det finns inga val kvar någonsin. Det är bara att göra det vi gör. Det finns bara det kvar. Och det är för jävla roligt att se helt enkelt. Ja, det här med 1600-talet och Axel Oxenstierna. Vid den här freden i Västfalen då, då hände en massa saker här hemma i Sverige också. Vad hände då? Ja. Det finns ett litet slott på Vikbolandet där som, ja, där planterade man en ek för att förära den här västfaliska freden. Det var bara liksom ett litet aber med den här planteringen då, skulle man kunna säga. Mm. Jag tyckte det var något bra alltså. Men vem planterade den här eken då? Vilka gjorde? Varför då? Mm, i Engelska parken där. Mm. Det var Axel. Eller familjen Axel i vart fall. Mm. Ja. Så jävla märkligt. Ja. Men det ska man också säga att i de här sammanhangen så är det inte så att liksom alla har allting glasklart för sig heller. Många människor har bara åkt med i flera hundra år alltså. Och det får man ju liksom, ja, det får man helt enkelt ta för vad det är nu. Ja, det amerikanska etablissemanget har målat in sig i ett hörn, alltså den djupa staten. Med ja, det här raseriet över Ukraina alltså. Och det här kommer gå käpprätt åt helvete. Men som jag sagt tidigare så kommer det här också i en eller annan omfattning vara beroende av den inrikespolitiska utvecklingen i USA vad det gäller valhistorierna alltså. Mm. Men vi kommer tillbaka till den här trumpetfamiljen Brunson där. Mm. Där är extremt speciellt, så otroligt skickligt spelat alltså. Vilka är lirare alltså. Ja. De spelar trumpet för säkerhets skull. Det är en hyfsad ironi då. Det är lite värre än surströmmingen det. Mm, ironisk twist kanske. Vi kommer till fler ironiska twister då. Faktiskt. Och i USA verkar det som att man inte tvivlar på vare sig själv och orsakerna till konflikten eller dess rätta förlopp, skriver Foreign Policy. Berättelsen om Ukraina har blivit så förankrat att de som uttrycker sunda tankar som motsäger omedelbara kritiseras och stämplas som Putins marionetter. Men med dessa raserianfall kör det amerikanska etablissemanget bara in
ännu längre i den här återvändsgränden då, som kan panta in sig för mycket. Å ena sidan betonar USA offentligt sitt engagemang för Ukrainas seger och hela etablissemanget i Washington hjälper till med det på många sätt. Å andra sidan verkar ledningen vara medveten om riskerna för en eskalering av den här konflikten och vill inte blanda sig i ett krig med Ryssland. Noteras, ja, det verkar ju vara lite så alltså. Det verkar ju vara lite så. Undrar om Zelensky har fattat det här alltså. Mm. Och tittar man rent operativt, alltså militärt på det här alltså. Nu blir det kallare och bättre bärighet i marken alltså. Och de har mobiliserat Ryssland alltså för en större militär insats i det här. Ungefär 500 000 man och ungefär 1000 pjäser för indirekt eld alltså. 1000. Inte 1000 man alltså, utan 1000 personer. Eller, ja, inte 1000 man utan 1000 pjäser alltså. Det blir en del yta om man väljer att göra så. Alltså det kommer att vara färdigsnackat på sekunder. Och man har börjat evakuera städer också. Mm. Vad är det för någonting som gör att det håller ihop fortfarande? Det verkar vara lite grann det där kvarstanna på platsen. Kan det vara så? Ja. Ja, jag vet inte. Och man kan ju säga så här att om ja, människor som man har bedömt och jobbat åt den djupa staten, ja, om de blir skjutna av den djupa statens legoknäckta, det kan man ju knappast lasta någon annan än, det måste vara en intern uppgörelse eller något i maffiakretsar. Typ. Ja. Och vissa tjänstemän förstår att de så småningom kommer att behöva göra ett avtal med Moskva. En sån kompromiss kommer dock inte att passa Washington. Det kommer inte vara möjligt att presentera den som en framgångssaga. Nej, det är ju liksom det här. Det kommer inte gå. Och om man gör som Sverige gör, då pantar in sig ännu hårdare för det här, eller så hårt man, då säger det bara någonting egentligen. När man börjar se i USA att det finns ett perspektiv eller en viljeyttring som börjar bromsa, som börjar svikta, som börjar tveka, och Sverige samtidigt gasar, ja, det kliar på näsan när man säger det. Alltså, det är bara så. Mm. Det är ju fantastiskt. Vad kan det bli av det där alltså? Ja, vi kommer tillbaka till det också. Och Biden har ju tillsatt då en sån här icke-binär drag queen som kärnavfallsguru. Och nu har den här kärnavfallsgurun då, den här binära, icke-binära drag queen, kärnkraftsavfallsgurun, är medgivet att hon har stulit en väska med kläder. Jaha. Konstigt. Mm. Det där är lite väl, va? Alltså, det må ju vara att man är vimsig och lite så där, halvdement och sådär. Men det där vet jag inte. Mm. Och dessutom verkar han ju dessutom mellan varven till och med vara helt på det klara med vad han gör. Mm. Så ingen ska behöva misströsta, menar jag. Mm. Och ta sig för en massa dumheter. Mm. Det är det där alltså, konstigt. Mm. Ja, och det här med att CIA har planerat det här, insatserna där för det här upploppet som blev, ja, genom att ha infiltratörer där och så. Mm. År alltså innan. Som sagt, det var nog viktigt att täcka upp för det här med valgrejerna. Mm. Fast nu hjälpte ju inte det ändå här nu på slutet. Det gjorde ju inte det. Nej. Ja. Och det är ju en riktig soppa det här med Turkiet när vi håller på här nu. Nu vänder det här spelet då på något märkligt vis. Alltså, jättekonstigt alltså. Att Turkiet har blivit, för Sverige har helt plötsligt kommit på att det är Turkiet som har blivit en trygg plats för grovt kriminella
bland de svenskar avfärdas av att de har blivit en trygg plats och avfärdas av Recep Tayyip Erdogan, talesperson då, Ibrahim Kalin. Och Turkiet har inte blivit en fristad för gangstrar, säger Ibrahim Kalin. Eller Kalin kanske. Ett tiotal efterlysta personer från Sverige håller sig undan i Turkiet, kan SVT berätta. Nu undrar ju vi om inte det där påverkar Sveriges förhållande till utländsk makt. Av den här Kalin och döma då, så verkar ju det i alla fall inte vara nöjaktigt förbättrat då, man säger. Nej, det verkar inte vara. Det verkar nästan negativt. Ordalydelsen alltså. Men det är ju klart, man kan ju tolka som man kanske vill då, jag vet inte. Ja. En av de misstänkta för uppmärksammade mordet på 12-åriga Adriana i Botkyrka befinner sig i landet enligt SVTs uppgifter. Och även den kurdiske räven efterlyst misstänkt för flera synnerligen grova narkotikabrott. Om Turkiet kommer att lämna ut dem till Sverige vill Ibrahim Kalin inte svara på, men betonar att de följer rättspraxis och att kriminella ska lagföras. Ja, det är ju svårt att säga det där, men vi kan ju inte säga att om Turkiet stämplar dem som det ena eller andra, så ska inte vi lämna ut, men de ska lämna ut. Hur fan är det fatt? Kanske den svenska befolkningen behöver det här. Liksom eye-opener. Ja, eyes wide shut kanske man ska säga också. Ja, i Turkiet pågår nu en politisk diskussion där bland annat ledaren för oppositionspartiet CHP kritiserat att knarkbaroner från andra länder söker sig till landet. Tänka sig, knarkbaroner från andra länder. Ja, vem har hand om knarkhandeln då? Hur var det sist? Pratade vi något om det där med? Är man naiv då kanske om man glömmer det här med att underrättelsetjänsterna är inblandade? Jag vet inte. Jag tycker jag sa någonting om det där i måndags kanske. Konstigt, svårt att veta det. Är de så där? Är de så tröga som inte fattar det kanske? Eller vad beror det här på egentligen? Varför är det så här? Ja, det kan man fråga sig. Senaste veckorna har två utländska maffiabossar gripits i Turkiet. Och en montenegrin och en italienare, båda varit efterlysta misstänkta för bland annat knarksmuggling. Montenegrinen greps i sin lyxvilla i Istanbul där han bott sedan 2014. Tänk vad konstigt. Ja, om underrättelsetjänsterna är inblandade i de här sakerna. Den här storskaliga smugglingen. Och det här är jordens genom tidernas största stingoperation. Och det tar en evighet innan man kan vara säker på att man har nått tillräckligt djupt i det här. Alltså, ur det perspektivet som jag berättar nu. Är det någon då som tror att det här går att göra på mindre än 10 år? Jag tror inte det, va? Det blir ju en hel del som ska mätas ut helt enkelt, datorer eller inte. Det är bara så. Enkronchattar. Det hänger inte ihop det här. Inte alls. Tullverksamheten liksom. Deras tullkrimunderrättelsetjänst liksom. Jag tänker sig. Men nu har de ju fått fart på chefskapet där, jag ska säga det där ledarskapet ska vi väl kalla det för. Chefer i en korrumperad struktur är naturligtvis ingenting. Det måste in ledare, det måste in ledarskap i det här. Som av en jävla händelse så finns det sån verksamhet igång på åklagarämbetet eller riksåklagarämbetet också. Är det en slump? Är det inte? Man kan säga att det är till och med samma person. Så kan man säga. Ja,
på frågor om det finns en risk att internationella brottslingar söker sig i Turkiet blir han irriterad och provocerad. Om du antyder att Turkiet på något sätt erbjuder dessa personer en fristad och skyddar dem här, så har du ingen som helst grund för det, säger Ibrahim Kalin. Nej. Då kan han ha rätt i. Han kan ju, han vet vad han håller på med här. Mm. Men att SVT kanske inte har riktigt samma koll på, kanske inte har riktigt samma informationsunderlag som Kalin har där. Eller Kalin, Kalin. Ja. Jag vet inte. Då kanske de har, det vet man ju inte faktiskt. Men det verkar nog, det verkar undligt det här. Det verkar stort, det verkar koordinerat. Det, ja, givet då att den djupa staten existerar. Men i Turkiet tror jag man känner till, jag tror det heter Derin Devlet där faktiskt. Ja. Och det uppstod sånt där då liksom, säger man då, i anslutning till kemalisterna då och det där var konstigt. Atatürk alltså. Det är liksom landsfader. Ungefär som Mannerheim i Finland. Man kan säga att det är liksom samma tid. Samma modus operandi. Samma nyttotagare. Vad var det som hände och varför? Jaha. Vad konstigt. Det där är ju lite skumt alltså. Har verkligen alla böcker i hela Turkiet från den tiden brunnit upp? Alla som innehöll något om det här. Kanske Boris Johnsons farfar visste. Men man vet ju inte. För den sakens skull alltså. Ja, vi kommer tillbaka till det där. Och ja, den förre kinesiske ledaren Jiang Zemin är död 96 år gammal. Och ja, han har varit en ledande figur i de här sammanhangen. Och man kan väl säga att, som Mike Pompeo sa, att den kinesiska befolkningen är inte det kinesiska kommunistiska partiet. Nej. Men det kinesiska kommunistiska partiet är definitivt del av den kinesiska djupa staten, så kan man ju säga. I alla fall till delar. Ja. Nu cementerar man ju det där från Xi Jinpings håll rätt så rejält alltså. Men jag skulle tro att det finns en del kvar att göra ändå alltså. Men i stora drag är det klart då. Och om man ska koordinera den här typen av verksamhet och motverka den djupa staten globalt, då måste man väl kanske ta en viss given spelordning. Man måste på något vis säkra upp det mest primära då. För tiden eller vad man ska säga. Ja, det är klart, man måste ju ha informationen för, eller informationshanteringen för opinionsbildningen, det bör man ju ha då liksom. Och sen bör man ju se till att inte, ja, så att säga, kontrollen över strategiska naturresurser och strategiska produkter ligger i händerna på den djupa staten då i allt för stor omfattning. Det verkar ju dumt då. När man har gjort det då, då blir det väl då så att, ja, då blir det väl Ryssland då. Ja, efter Ryssland blir det Kina. Och, men då ska det helst vara lugnt och stilla i Washington, tror jag. Ska det vara. Annars är det ju dumt, då kommer de intervenera, det är helt säkert. Så alltså, då kommer de hitta på grejer. Var det verkligen lite tjurigare nu med de här trumpetspelarnas lilla stunt där, va? Den gick under radarn. Den gick under radarn såklart. Och det har naturligtvis varit meningen hela tiden. Överraskningsmomentet är vad det är i det moderna kriget. Och alla krig för övrigt. Och när det gäller valfusket då, för det är egentligen samma sak då. Nya bevis på väljarbedrägerier i Brasiliens presidentval är avslöjade då. Och där visade det sig att häpnadsväckande nog att Brasiliens högsta domstol verkar ha lite problem med
besticken alltså. Bestickföring, det är när man ja, navigerar på sjöhavet då. Liksom, eller så. Ja, jaha. Eller kan man ju ha när man äter också. Mm. Ja, hur långt kom Brasiliens korrumperade högsta domstol alltså gå och döma då? Alltså. Mm. Det verkar konstigt det där. Då blir det militären då alltså, om inte de vill göra rätt för sig. Mm. Och det är väl det som är på väg att ske nu i USA, att den högsta domstolen kommer att fatta ett beslut. Utifrån vad som kan bedömas i alla fall vad jag kan bedöma i den meningen. Så är det så att de kommer att fatta ett beslut som gör att det här kommer gå under ordnade former, och det kanske inte ens vi ser röken av militären, precis som jag hoppats hela tiden att det ska bli. Men ja, det har vi inte sett en ta i trä liksom. Det kan jag säga på, eller ta i trä. Ja, det där är liksom... men det måste man säga alltså, det är otroligt med det här. Ja, gänget då, eller fyra bröder. Mm. Bronson. Mm. Ja. Argentinsk TV avslöjat nya bevis på valautomatbedrägerier i 280 000 röstmaskiner. Var det då liksom möjligt att manipulera resultatet då? Mm. Och vi får väl se då hur det går, eller om det spelar ut sig före eller efter, men det handlar ju nu i ja, allt väsentligt om att när det ser ut så här, man säger så här, man spelar ut det så att Kina är klara med den här kongressen, Vladimir Putin har säkrat sitt för länge sedan och hållit på och matar och matar och matar för att rensa ut då den djupa staten, och därför är ju det här kriget är ju av den anledningen också har blivit ett verktyg i den delen alltså, och det är därför det blir så mycket mördade ryssar där. Mm. Det är de som får inkallelseorder alltså. Och ja, med det sagt, han är inte särskilt förtjust i förrädare och ja, vad ska man säga egentligen? De har fått ett erbjudande alltså. Antingen så dömer vi dig för förräderi här alltså. Och då får du ta konsekvenserna. Då får du väl ja, ta konsekvenserna av att ansluta det här och försöka göra så gott du kan i alla fall. Och det kanske inte verkar så gott i alla avseenden. Men ja, det här är ju även så att president Bolsonaro har lämnat in en rapport om valfusk nu, och man kommer begära ett ogiltigt förklarande av valet eftersom det inte är möjligt att validera resultatet av alla elektroniska röstningsmaskiner. Det här med spårbarheten är alltså någonting som är helt centralt. Och då kan man säga så här att vi är ju inte på den nivån alltså. Nej. Vi bedriver alltså i det här landet i sann Stockholmsbyråkratisk anda, alltså spelfusk, betting alltså, på fotboll i division 5. Ja. Och man kan ju ge sig fan på. Ja, man kan ge sig fan på att det går att betta även på. Ja. Och man kan ge sig fan på att det är registrerat på Malta. Marknadsplatsen med bettingen. Det kan man också vara säker på. Det är så trevligt, så trevligt. Och det här handlar om att den brasilianska befolkningen ska förstå att det här är ju inte så lyckat. Mm. I Polen handlar det om att den polska befolkningen ska fatta att det inte är så lyckat. Och det ska de göra ur sitt eget perspektiv först och främst. För det är bara där de har tillräckligt mycket grattad mylla att stå på. Och den måste dessutom krattas om lite grann så ränderna går åt rätt håll i alla fall. Mm. Och är det någon som tror att man kan göra det här på 2 minuter eller? En vecka, 2, 3, 4. Kanske ett år. Nej. Finns ju inte en möjlighet ens. Nej, det gör ju inte det. Och ja, det kan man säga är en rätt så trist uppgift att börja med, kan man väl säga sådär. Och ja, man får helt enkelt hoppas på att det här går så bra som det ser ut att vara planerat just nu.
Så kan man väl säga att man inte har misstagit sig i bedömningen. Men det vet vi ju alltså inte så där helt hugget i sten. Men i princip så man kan säga att vi ser ingen annan möjlighet i alla fall. Inte jag. Gör inte det. Och någon som håller emot det här med elpengarna då, den här bidragen. Är det någon som håller emot när jag säger att det till slut blir det ingenting? Nej, det är ingenting. Det är ingen som gör det, utan egentligen alla medvetna om det blir ingenting. Men vad är det man borde se det lättare? Så om vi gör en analogi eller en metafor då, och så tar vi då det här kvaxet då. Och där det börjar ju med någonting, då var det tvång va? Ja, som skulle till då. Så där. Sen, och det försvann ju ganska snabbt, och då, det berodde på att man skulle istället då på att man var 95% effektivt det här då. Och ja, den här sörjan då, eller vad det nu är för någonting. Mm. Men de här 95% de förvandlades ganska snabbt till 70%, alltså sedermera blev 50%, som i sin tur blev ingen effektivitet alls då. Och istället så anfördes då reducerad smittspridning som argument, som helt oväntat blev till ingen reducerad smittspridning, utan istället minskad svårighetsgrad av sjukdomsförloppet, som naturligtvis blev till ingen minskad svårighetsgrad av sjukdomsförloppet, utan istället blev till en minskad risk för sjukhusvistelse, som blev till ingen risk för minskad sjukhusvistelse, som naturligtvis därför blev till att man inte kommer att dö alltså. Och ja, något som med en ironisk twist till idag då, därför kommer följas upp med att man kommer i alla fall till himlen om man stoppar i sig den här smörjan då. Mm. Jag vet inte, det är ganska likadant kanske. Och om vi läser den här artikeln, lite delar ur den i alla fall, från Svenska Dagbladet idag då, att hushållen får förhoppningsvis elprisstödet i februari, men pengarna till företag dröjer längre. Hur länge kan inte energiminister Ebba Busch säga? Vad gäller just företagen beklagar att vi idag inte kan ge besked, säger Ebba Busch. Så det låter lite grann som det vi sa här nu. Sverige står inför en ansträngd vinter. Den kanske är det vintern som är ansträngd, menar här då Svenska Dagbladet. Jag är inte säker, men en ansträngande vinter kanske befolkningen. Jag vet inte. Ja, man får inte, ja. Enligt Ebba Busch, inte minst då Oskarshamns tredje reaktor, Sveriges mest kraftfulla kärnkraftverk, kommer att kopplas bort för reparation mellan 9 och 18 december, samtidigt som Ringhals fjärde reaktor sedan en tid är stängd. Och man kan säga så här, det här fönstret för den här verksamheten i Ukraina för rysk vidkommande, det stängs nog ungefär den 19 där. Mm. Och sen där någonstans i ansluten kanske då, eller några dagar, dygn längre bort, då är det väl juluppehåll va, i USA. Mm, mm. Ja, det är det. Så det är inte så där jättemycket tid kvar nu, faktiskt. Ja. Som sagt, Ringhals fjärde reaktor är stängd alltså. Det är risk för effektbrist, säger lilla Ebbis. Ja, enligt statsrådet Anna Tenje kommer stödet till hushållen sannolikt att börja betalas ut av Försäkringskassan i februari. Alltså sannolikt, ja, precis. Det är långt från löfterna i valrörelsen om att elprisstöden 1 november från partierna i regeringsunderlaget. Varför skriver man så därför? Det är att det är något dåligt i prestationshänseende från regeringens sida. Mm. Är det kanske för att folk ska förstå att det här är... liksom en lite av en blåsning egentligen, att de kör runt med befolkningarna på det här viset, som i exemplet vi tog först då med smörjan där. Mm. Ormsalvan. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Snake oil. Mm. Lurium 3000 kanske. Ja.
Det där är märkligt. Alltså, förslaget på elstöd från Svenska Kraftnät sötte på patrull och systermyndigheten Energimarknadsinspektionen för ett par veckor sedan. Enligt Energimarknadsinspektionen, som i övrigt godkände Svenska Kraftnät förslag, krävs ett tak för den automatiska utbetalningen till elkonsumenter med förbrukning på över 3 miljoner kilowattimmar per uttagspunkt. För ersättning över förbrukningstaket krävs en ansökan. Men det föreslagna taket mötte lite förståelse hos Svenska Kraftnät enligt TT:s rapportering. För att utbetalningen ska kunna genomföras måste även Försäkringskassan få ett nytt bankavtal på plats. Upphandlingen är inledd, men upphandlingar är alltid osäkra, påpekar Försäkringskassans generaldirektör Nils Öberg, som beskriver att man även i övrigt står inför en stor arbetsuppgift. Även i övrigt alltså. Så där ja. Ville han ha sagt något kanske? Ja, möjligen. Ja. Och jag har lärt mig att upphandlingar så kan ta lite olika vägar alltså. Mm. Ja, och säger Nisse där då, som inte vågar ge några skarpa löften om när hushållen kan få pengarna. Ja, ja. När kan företagen räkna med utbetalningar om månne? Ja, vad gäller just företagen beklagar jag att vi inte idag kan ge besked om hur det kommer att kunna gå till, säger Eva Busch. Lilla Ebbis liksom. Nej, jag vet inte alltså. Det är som det är nu helt enkelt. Det är möjligt alltså att jag missförstår det här helt, men jag tror fan inte det alltså. Det är som det är alltså. Kan få alltså. Ja, ja, kan få kanske. Sannolikt och möjligen och jag vet inte, och förhandlingar kan ta tid och ja, som sagt. Nej, men det här är ju lite tjusigt alltså, och många sitter nog lite pyrt till faktiskt där. Vi tar här blomborden alltså i den meningen alltså, och ja. Ja. Och det här med att vi blir lurade på elstödet, ja, det är nog veckans understatement, som herr Forsberg, han verkar lite tveksam och vill gärna ha den där stålarna. Men jag är rätt så säker på att det här är ett folkbildningsprojekt faktiskt. Det här har gått över i den fasen nu när våra ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier är liksom utpuffade på den nivå där Joe Biden befinner sig rent trovärdighetsmässigt. Det här är ju bara nu är de där ute alltså. Det har ju tagit en stund med Joe Biden som president innan det här har fått fäste. Men då är ju så att säga, han har ju varit en isbrytare i den meningen. Och ingen kan ju säga att de kunde komma på ett bättre sätt att förändra opinionen i de egna leden än vad han har visat upp. Det finns ju bara inte. Jag menar, då vill jag ju, Steve Mnuchin har tänkt länge på de där grejerna, det kan jag garantera. Garantera alltså. Mm. Han kan lite om dramaturgin där alltså. Var så jävla assäker på det. Det är hugget i sten i alla fall. Det blir en mörk jul. Ja, må hända blir det det alltså. Det är nog kanske så alltså. Men det här, ja, om man idag främst då tänker sig att vi står inför ett valutafinansiellt haveri då, som ska undvikas på något sätt. Mm. För att inte samhället ska kollapsa. Mm. Då måste man nog faktiskt höja blicken lite. Mm. Faktiskt. Hur många människor är någon beredd att offra för sin egen? Eller hur många liv är en människa beredd att offra för sin egen enskilda nytta? Mm. Ja, det är ju liksom, det börjar bli rätt klart här nu vad det är som står på spel och vad det är som sker. Det vill jag nog påstå. Google och YouTube lägger 140 miljoner för att motverka desinformation och de här techjättarna. Mm. Vad är det för någonting? Jag tror vi har tagit något om det. Ja, det har vi nog gjort, ja. Och Twitter tar bort sin policy för covid-desinformation.
Ja, det verkar ju lite löjligt ur perspektivet av vad vi läste upp tidigare eller vad vi sa tidigare. Det verkar nästan så. De har ljugit om allting hela tiden rakt igenom. Och sätter man upp så där en kronologisk ordning, en kronologi som jag gjorde där då. Ja. Då är det ju så. Och då kommer den här elhistorien eller elbidragshistorien. Och man har redan lagt upp för man har lagt upp tidslinjalen eller sekvensen. När ska vilket ske? När ska vilket säga? Men inte alls planerat. Det händer bara ändå liksom. Man gör inte det med någon form av syfte heller. Och den här gången råkar faktiskt syftet vara till folkbildning. Och sen säger inte jag att alla är medvetna om det heller. Men det gör inte så mycket egentligen. Nu på slutet så gäller ju då tyvärr att ju mindre människor anstränger sig i de leden då, desto lättare och snabbare kommer det gå. De kan kämpa på med sitt alltså. Ja, och hålla fast vid det här, så blir det tunnare och tunnare bakom dem. För det ser dummare och dummare ut. Ja, de har ju liksom ingen målinriktning. Det är ju ingen som tror liksom på när Zelensky säger att vi kommer att vinna det här. Och det är märkligt nog bara svenska experter på Försvarshögskolan och FOI som tror en massa saker som rullar i den riktningen. Det är ju jättekonstigt alltså. Och om vi tar den här Douglas MacGregor till exempel då, den amerikanska militären översten. Ursäkta. Och hans analys i det här. Ja men så vad då liksom? Har han fattat allting helt fel eller är det möjligtvis de svenska som av någon okänd anledning som inte är okänd men ja, retoriskt okänd i alla fall. Sarkastiskt okänd. Ja, det här är lite som det är nu. Det blir bara tydligare alltså. Sverige kämpar på. Och nu kan alla se liksom att nej, men det verkar inte så bra med de här nu. Alltså, de säger fortfarande sådana där idiotiska saker. Alltså, det verkar inte gå till sig helt enkelt. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Faktiskt. Ja. Det är lite udda egentligen. Och det här med elprisstöd. Alltså ja. Och vad berodde det? Var den här påsen igen nu? Den med ledningen från produktionssidan. Och så påsen här då. Och med ledning så här. Och så den puffar och ryker. Och det hörs ramser och ord och sånt där. Och så kommer det ut något i andra som inte alls är det som åkte in. En förädling skulle man säga. Ja. Energiförädlingsvärdet alltså. Energin åker in i... Sen förädlas energin på ett märkligt vis och blir extremt mycket dyrare. Ja, jag vet inte. Det är konstigt i alla fall. Och han då, kiselchippet alltså, halvledaren... Ja, han varnar för det ekonomiska läget. Statsminister Ulf Kristersson, Moderaterna, varnar för det ekonomiska läget. Lågkonjunktur i kombination med hög inflation, alltså det är mycket högt inflöde. Ja, och stigande räntor, det hörs ju på namnet att det är farligt, säger han. Vänta nu, vad fan säger Karl egentligen? Det hörs ju på namnet. Ja, vad sa han? Det sa väl Karl Gerhard också, därav... Lilla Karin där med Erik den 14, Karin Månsdotter. Ja, där... Ja. Ja, det var så. Därav namnet som vi känner. Eller var det inte hon där? Var någon annan eller den låten? Var den låten i alla fall? Ja, jag vet inte. Ni kanske får lyssna på den här låten för att höra den. Det kanske är bra att lyssna på den här låten. Jag kanske säger det direkt istället för att linda in prylar sådär konstgjort liksom. Ja, men det här då? Lågkonjunktur i kombination med hög inflation och stigande räntor. Det hörs ju på namnet att det är farligt. Ja, inflation är farligt, det tror jag alla har hört va? Speciellt löneinflation är farligt.
att man får mer lön, alltså flödar in mer pengar på lönekontot, det är farligt. Mm. Eller löneprisinflation kanske. Kan man kalla det för det? Det börjar bli lite knöligt för ja, halvledaren och gänget där, så kiselchippet. Ja. Det där verkar vara en diskret komponent igen. Ja. Ja, Ulf Kristersson, företrädare på statsministerposten, fick ägna mycket tid åt pandemin och Rysslands krig mot Ukraina. Ja, är det liksom... Ja. Det är det som skapar inflationen då, eller? Och räntor, ränteläget. Mm. Ränteläget består väl i teorin då i alla fall av funktionen då att det är priset liksom på pengar, risken då på det de lånar ut som de skapar i utlåningsögonblicket förvisso, men skit i det liksom för att hänga med i deras larveresonemang då. Ja. Mm. Och det här är ju farligt liksom, stigande räntor, pris på pengar går upp alltså. Mm. Ja, det är ju farligt. Mm. Och ändå är det liksom just priset på pengar som ställer till det här problemet, annars var det inte något pris på pengar skulle vi ju inte ha några räntekostnader till exempel i den meningen. Nej. För pengarnas existens åtminstone, men är det så, frågan är om det är så där lyckat alltså. Nej. Hur det ska bli med allt det här, det får man ju faktiskt, nu måste man kamma till sig lite här med QFS och allt vad det heter, sådana där sarorna, systrarna där, G-Sara och Nesara. Ja. Det där är ju lite... Går det bara att säga det slabang sådär? Så kör man in det liksom sådär. Mm. Det blir lite grann som med Hillary Clinton. Eller vad säger man? Ja. Hillary till Gitmo. Mm. Ja, det blir ju en väldigt fin pedagogisk effekt av det då. Det är ju väldigt många som kommer lära sig väldigt mycket. Personliga utvecklingen... globalt sett av det allmänna medvetna medvetandet kommer det bara skjuta i höjden såklart. Något. Men så då. Mm. Det är ju liksom som det är det här nu. Antingen finns den djupa staten och så finns den inte. Och finns den djupa staten så kommer det ta en jävla tid att komma till rätta med det. Vi har hållit på en jävla tid nu. Ja. Och det är därför. Mm. Det är det. Framtiden bevisar historien. Så är det. Mm. Det måste man också komma ihåg nu. Och om vi nu har hållit på sån här lång tid då, och vet att den djupa staten finns. Och vet att det här måste vara otroligt långa ledtider. Mm. Ja... Vad blir det frågan egentligen här då? Finns det någon planering eller sker allting bara ändå liksom? Jag menar, man kan ju, jag vet inte det. Jag kan inte alla förklaringar hos alla andra människor på hela planeten. Men jag har själv otroligt svårt att se vad som ens skulle kunna misstas för att vara en rimlig förklaring till att det inte finns en strategiskt koordinerad motverkan mot den djupa staten. Jag tror till och med de har sagt det faktiskt. Ja. Jag tror att de flesta, alltså fåtal svenska på XI då. Ja. Den djupa staten har funnits så länge som helst. Det börjar inte med kemalisterna, Erdogan. Jaha. Mm. Ja, när det gäller Vladimir Putin som gammal underrättelsetjänstmänniska där. Han kan ha uppfattat något om, i den meningen också. Det kan ju vara så. Donald Trump. Small country, very sharp, skulle jag säga. Eller kanske... Ja, ett företag som heter Ericsson. Mm. Lustigt att det är de som har betalat mest för att få höra ett tal av Bill Clinton. Som... Still dicking bimbos at home. Mm. Colin Powell. Mm. Sarin. Ja, jag vet inte.
Mm. Det är ju väldigt konstigt det här. Men ja, Kristersson som nu har varit statsminister i 6 veckor kan få en mandatperiod präglad av ytterligare en kris, en djup lågkonjunktur. Ja, det är ju upp till den svenska befolkningen skulle jag säga, helt och hållet. Har man då så att säga ja, en tillräckligt upplyst och medveten befolkning, ja då har man ju det. Då är det ju så. Då är ju förändringen här. Mm. Det är ju inte någon idé. Vad säger idioten tyst med det nu liksom? Ja, nu, så där ska vi inte göra. Då, nej, det här går inte alltså. Mm. Och det är klart att när det kommer sådana där hintar om, givet att det är en hint, men det är en hint i alla fall då, oavsett som skickar på den där med ansjovis i potatisgratängen. Ja. Men man kan säga att vägen över till andra maträtter med fiskbitar i sådär, så, ja, ifrån regionen där förtrycket har varit som värst, där Axel tyckte att man hade ett Indien. Mm. Den Axel som fixade det här med Västfaliska freden, mm, och spred Stockholmsbyråkratin i form av den svenska syndafloden över Europa enligt polackerna. Mm. Ja, det där är ju märkligt alltså, det måste man ju säga. Alltså. Mm. Jag vet inte. Det vet jag visst naturligtvis. Men när jag inte Conny här så måste jag säga det själv. Alltså. Ja. Och han skulle göra en film, sa han till mig i natt. I natt skulle han göra en film. När den kommer upp. Det kan bli spännande. Han ska prata om ord, sa han. Såna här saker. Tankar om tankar och sånt. Som inte kom, fick iväg härifrån. Senast, eller i förra veckan. Mm. Ja, och det här om handlingar kan lämnas ut, det handlar om det svenska rättssystemet. Kammarrätten poängterar att en prövning av om handlingar kan lämnas ut måste göras med utgångspunkt i att kommittén för finansiell stabilitet inkluderat finansiella stabilitetsrådet utgör ett självständigt organ i förhållande till Finansinspektionen. Ja, det kan man säga så här, och sen tar man det rakt av på det. Finansiella stabilitetsrådet. Mm-hmm. Finansiell stabilitet, vad är det för någonting då? Mm. Vad bygger det här för systemet på? Det bygger på förtroende. Mm. Några sakligt grundande funktioner och parametrar i det här. Nej, det bygger på förtroende alltså. Så ja, det finansiella stabilitetsrådet kan man ju då lite elakt säga är så här. Det är ju lögnfabriken nummer ett när det gäller ekonomi och den finansiella sektorn. Eller? Har jag missuppfattat någonting här? Jaha, nej, alla visste det redan. Ja, men det är ju så alltså. Det är precis som Nisse Schaman. Estradör. Ja. Och är han det? Vad skulle då möjligen finansiella stabilitetsrådet kunna vara för någonting? Om riksbankschefen är Schaman och Estradör enligt sig själv. Och ska upprätthålla förtroende. Vad kan de här finansiella stabilitetsrådsmedlemmarna ha för uppgift, månntro? Mm. Och det här systemet, det blir faktiskt skuldmättat. Jag garanterar att det är så. Det fungerar inte att ha hur stor finansiell belastning som helst på en real ekonomi som ska så att säga beskriva verkligheten i den meningen. Nej, det gör inte det. Sen kan man tycka vad man vill. Men det är så i alla fall. Och det är väl märkligt att inte fler tar upp det. Mm. Det är ju lite konstigt det här faktiskt. Mm. Ja. Och det här med Finansinspektionen, det är till den där. Men han skulle bli på Riksbanken sen alltså. Mm. Han skulle kunna vara riktigt bra. Eller riktigt dålig. Mm. Vilket det lär ju visa sig. Men några måste ju faktiskt finnas med om inte vi ska leva under internationellt förmyndarskap resten av våra liv i princip. Då. Nej, men så illa ska det väl inte behöva bli, inte ens i det sämsta av fall då. Men ändå, alltså, man får tänka lite här nu. Det måste man göra. Jaha, och Oskarshamn stängs för reparation här nu då.
Och det är naturligtvis en fruktansvärd otur alltså. Ja, hela tiden är det otur och ingenting annat. Mm. Det är ingen folkbildning, det är inte något optikskapande. Det är inte för att människor ska känna, uppleva, reflektera, omvärdera. Mm. Mm. Förändra sina egna känslogrundande värderingar genom självrannsakan. Är det här rimligt alltså? När man ser att de här grejerna, att stabilitetsrådet är en bluffskock liksom. Men vad är det de har bluffat om då, kanske man undrar då? Eller bör man kanske undra då? Ja, har de lurat mig här nu då? Mm, det kanske är det som är själva grejen. Att få människor att förstå att de är lurade. Och ändå får de att vilja agera i saken. Så i någon mån så det här med att raljera med att Norrland ska klippa ledningen, ja, det blir det säkert jävligt mycket bättre av. Mm. Och sätta sig där med ut, då kan man väl säga så här, ja, med den stridsvanan som Norrland har, ja, när det gäller stridande förband och såna här grejer, eller rekryteringsområdet eller upptagningsområdet för reguljära förband. Mm. Så kan man säga så här, då sitter det bottniska handelstvånget nog lite hårdare än vad många norrlänningar har fattat i sig själva. Mm. Det är liksom en viss naturlagsmässighet, det måste vara på det viset. Men det är inte sagt, då kan man ju också vända på det och säga så här. Ja, de är väl som människor är av naturen i övrigt, dock lite annorlunda programmerade. Mm. Men det ger också vid handen att den största utvecklingspotentialen per tidsenhet, den måste ligga där också. Det har ju liksom inte, ja, 500 år i människans historia är ju, kan ju låta långt, men nej. Så där är alltså 800 år snarare. Ja, det är som det är alltså. Och ja, vad ska vi säga? Framtidens flygresor kommer bli avsevärt dyrare, och det är ju liksom, det är bara, ja, som det är nu här. Det gäller ju att folk ska få liksom fatta någonting. Och nu händer det lite sådana här udda prylar alltså. Nu kan man väl säga. De vet aldrig vad som händer när de plingar på alltså. Fejkade skilsmässor, madrassboenden och svartkontrakt. Det är tydligen ett stort problem för myndighetssverige då att man, ja, inte är rätt folkbokförd. Mm. Är det en kontrollfunktion det här, man tror? Herodes där. Mm. Skattskrivningen. Mm. Ja, vi har ju lite herodisk ordning här, för nu ligger ju då folkbokföringen och skattemyndigheten. Varför då? Ja. Förut kunde man vara bostadslös. Då kan man kanske fortfarande, jag vet inte. Men förut i alla fall kunde man det. Det vet jag bestämt, för jag har kört det nämligen. Och är det fortfarande, är då skriven i den meningen man kan kalla det, vad det nu är för någonting, på, ja, Västerhaninge pastorsexpedition alltså i Stockholm. Mm. Men det var ju en process, som jag säger, den processen var inte bara, det var inte bara en sida, man fick ligga i ett tag alltså, ordentligt. Och ja, men det verkar ju mycket så här att, varför är det sånt motstånd då mot att någon folkbokför sig på en pastorsexpedition? Ja. Ja, det där som fysisk adress kan man ju inte gärna begå några bedrägerier. Alltså, vad ska man göra då liksom? Man har ingen skyldighet att ta emot en post. Nej. Det är ju så liksom. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Men så här skriver man nu. Amanda och Josefin, som egentligen heter något annat, vet aldrig vad som väntar bakom dörren och plingar på. Alltså i funktionsjackan med Skatteverkets logga på ligger ett portabelt larm. Det räcker med ett hastigt tryck på den röda knappen för att ett vaktbolag ska rycka ut. Det styr stegen mot ett sexvåningshus in till Järvafältet i norra Stockholm och letar upp en rätt
letar upp rätt lägen. En trerummare från miljonprogrammets glansdagar. 7 män i olika åldrar är skrivna på adressen. De har inga kända kopplingar till varandra, vilket har fått handläggarna från Skatteverket att fatta misstankar. Menar de att de sitter liksom och letar efter sådana där kända kopplingar till varandra då? Alltså, måste de ha det? Vilka kopplingar är det som är godkända? Vilka är inte godkända? Vem bestämmer det? Vad är det här för typ av verksamhet? Vad heter den här IRS va? I USA? Louis Lerner? Uh-huh. Är det en form av politisk verksamhet som bedrevs av någon Tea Party-rörelsen? Sarah Palin va? Just det, så var det. Ja, det är konstigt. Ja. Väldigt märkligt alltså. Ja, svårt alltså. Efter flera fruktlösa försök att nå mannen som står på hyreskontrakt via brev och telefon väntar nu ett oanmält hembesök i gryningen. De plingar på. Efter en kort stund gläntar man på dörren. I slutet av förra året i Sverige 10,452,326 invånare officiellt. Men ingen vet hur många människor som i verkligheten ska man nog skriva då också, tror jag, inte verkligen, vistas i landet alltså. Mm. Varken polisen eller Migrationsverket vill ge en uppskattning av storleken på det så kallade skuggsamhället. Men det var väl konstigt. Kan de ha tillverkat identiteter? Eller kan det finnas tomma identiteter i de här sammanhangen? Ungefär som det här med passen som inte hämtas ut. Det där är märkligt. Faktiskt. Mm. Det där är märkligt. Men vet du vad? Jag tror det här ingår i den där stingoperationen. Mm. Jag tror att den där råttorna som åt upp allt hasch liksom och sådana grejer. Mm. Och det var 100 kilo. Så drack de ju en kubikmeter brännvin också. Mm. Jag tror det har ta sikte på något. Mm. Ja, jag tror att institutionaliserad korruption är en del av det här. Lite som IRS faktiskt. Mm. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Varken polisen eller Migrationsverket alltså. Mm. Vill ge en uppskattning. Det är ju konstigt. De borde ju veta kan man tycka. Människorna som går under myndighetens radar alltså. Mm. Och tänk om det inte finns några människor där då? Överhuvudtaget. Jag menar, en individ är ju som en bot. Mm. Den kan jag ha bankkonton om banken är med på det. Det är ju inga problem. Och någonting som skulle passa bankernas penningtvättsverksamhet bra så vore ju att ha en sådana. Men de kanske inte har kommit på det. Men, och de kan ju inte sitta och spela på spelbolag Malta. Nej. Och de här spelbolagen, ja, de som satsar pengarna. Det var ju det de åkte dit för just. De kollar ju inte pengarna. Nej, men tänk, vad konstigt. Ja. De tvättar liksom pengar. Till exempel knarkpengar. Jaha. Ja. Så kan man ju driftsätta de här i ekonomin då. Kanske på den vägen. Man vet ju inte. Någon kan ju komma på att göra så. Jag vet inte. Sådär alltså. Ja, faktum är i alla fall att vi ska säga så här. Men redan idag kan Skatteverket göra oanmälda hembesök. Så efter en lagändring tidigare i höstas har myndigheten fått ökade möjligheter att knacka på även i en tidigt i en utredning. Flera uppmärksammade fall har blixtbelyst frågan om vilken koll som svenska myndigheter egentligen har på vem som bor var i landet. Ja. 2019 avslöjades att Iraks försvarsminister var folkbokförd i en miljonprogramslägenhet i Vårby och kvitterade ut svenska bidrag samtidigt som han fick lön av den irakiska staten. Kanske det har med det där jag sa att göra ändå då?
Ja, faktum är att närmare 200 000 svenskar tros vara felaktigt folkbokförda enligt Skatteverkets beräkningar. Detta trots att det sedan 2018 är olagligt att medvetet lämna oriktiga uppgifter om var man är bosatt. Ja, har man ingenstans att bo så har man ju inte det. Det är ju inte mer med den saken. Men om man nu gör det i alla fall för att få bidrag och såna här grejer, då är det ju naturligtvis inte särskilt lyckat. Då undrar ju vän av ordning, hur kommer det sig att man inte haft kontroll på det här tidigare? Vad kan det bero på? Jag har ingen aning. I vissa fall beror felet på slarv och okunskap, som när någon har flyttat hemifrån och glömt anmäla den nya adressen. Ibland är syftet att begå ett brott. Ja. Jaha. Förra året slog Skatteverkets generaldirektör Karin Westling palmlarm om att folkbokföringen är utnyttjad som verktyg för brott mot välfärden. Hon varnar för att insatserna mot fusk inte är tillräckliga och menar att det råder en kapplöpning mellan oss och den organiserade brottsligheten. 200 000 svenskar är folkbokförda på fel adress enligt Skatteverkets uppskattning. Och att man ska behöva vara bokförd på en adress, det kan man ju inte säga. Vi har ju uteliggare, de olagliga, då ska de hamna i fängelse då, eller? Det verkar ju helt otroligt. Eller ska man ta liv av dem då? De svagaste i samhället har vi liv av. Eller hur fan menar man här? Är det så man tänker? Jag vet inte. Det där är liksom, och det här är sådana frågor som i det större perspektivet, det måste upp nu då. I det här, folk måste börja tänka på det. Vad innebär det här för någonting egentligen? I stort, inte bara för mitt eget vidkommande alltså. Varför har man valt att göra så här? Varför är det här systematiserat på det vis som det är systematiserat? Det är ju liksom lite av det. Då tro mig när jag säger att det här har inte blivit någonting som har bara blivit lite slarv och sånt där. Så har det blivit så här. Nej, det är inte så. Nej. Det är någon som har tänkt där alltså. Och då undrar jag, vän av ordning, vad kan möjligen syftet vara bakom det då då? Ja, vad kan det vara? Det kan man undra. Jaha, och det här har man då från polis, åklagare och försäkringskassa trappat upp jakten på felaktigt bokförda. Under ett tillslag förra året hittades 500 adresser som misstänktes ingå i avancerade brottsupplägg. Adresserna kunde kopplas till ibland annat svartarbete, penningtvätt, skattebrott, bedrägerier och skenäktenskap. Ungefär den verksamhet som den djupa staten systematiserar också för att kunna hålla på med terroristinkubation och så vidare och så vidare. Och det här är nog ingenting som omvärlden har missat. I alla fall så vet ju vi helt säkert då att de här fyra gubbarna på den här bilden med Globen där, de har koll på var den djupa staten är och den djupa staten finns. Och inte är de så urbota korkade så de inte fattar att de ska samarbeta om de vill komma till rätta med det här problemet. Det är helt säkert. Helt säkert. Och att Turkiet tycks ha liksom vissa idéer om att Sverige ska få sitta där med Svarte Petter, det kan man ju. Det går knappast att missa. Och det spelar väl ingen roll om Turkiet inte, för det är ju så, vi ska ha Svarte Petter, det är bara så liksom. Så ja, ja. Det här beskrevs i alla fall som toppet av ett isberg. Alltså man har rensat upp bland de samordningsnumren som ges till den som inte ska vara folkbokförd i Sverige men behöver ha kontakt med myndigheter. De används ofta i olika brottsupplägg. Ja, men då får man ju nästan känslan av att, ja, så gör de. Nej, men vad konstigt. Jaha. Men ingen tanke bakom det, nej. Nej, då vet vi ju det. Men som alltid då, jämfört med många andra länder så har vi i Sverige ett lågt fel i folkbokföringen. Men det är ingen tvekan om att vi på sina håll har problem på ett bekymmersamt sätt, säger Per Sävje, chef för Skatteverkets folkbokföring. Över tid så har lagarna och reglerna som omgärdar folkbokföringen inte hängt med i den allmänna utvecklingen där verkligheten har blivit mer komplex.
EU-inträdet, migrationsströmmar och förändrade familjeförhållanden har förändrat förutsättningarna. Det är inte som på den tiden då kyrkan hade hand om böckerna och man gick till pastorsexpeditionen och anmälde sig. Så. Och kyrkan hade ju hand om folkbokföringen tidigare, som sagt, och pastorsexpeditionen. Och framförallt så hade alla sinnessjukhusen, de hade ju egen kyrkobokföring. Vad kan det ha berott på, tro? Man kan säga, hamnar man där så kommer man sällan därifrån. Så kan man säga. Så kan man säga. Men det är därför man hittar massgravar uppe på Frösön och såna grejer också. Mm. Ja, ja, det var lite rörigt på den tiden, tror jag. Och kanske är det fortfarande, vem vet alltså. Ja, EU-inträdet och migrationsströmmar och förändrade familjeförhållanden och förändrade förutsättningarna, ja. Ja, det är ju speciellt alltså. Partierna i regeringsunderlaget är en rolig skrivning. Alltså partierna i regeringsunderlaget vill genomföra en storskalig nationell folkräkning. Regeringen har avsatt närmare en halv miljard i budgeten under de kommande 3 åren. Dörren till trerummaren in till Järvafältet skjuts upp på glänt och en morgontrött man sticker ut huvudet. I en röd plastmugg förvarar Amanda och Josefin information om de 7 männen. Plastmapp. 7 männen som står skrivna på adressen. Men vad som verkligen möter dem, det, när, vet de inte när de plingar på. Att göra oanmälda hembesök kan vara känsligt alltså. Men nästan alla är trevliga när de knackar på. Och några vill bjuda på fika och visa mera bostaden än vad de behöver se, säger Amanda som inte vill ha namnet med eller bild i tidningen. Av hänsyn till sin yrkesutövning. Ja, det är ju konstigt alltså. Det där, under 4 år har kollegorna gjort hembesök alltså, men de har hittills aldrig behövt trycka på larmknappen. Nej. Ja, de flesta som är skrivna på sådana ställen är förmodligen inte där, så det kan ju inte vara så mycket. Det visar sig att 4 av de 7 männen som står skrivna på adressen, de bor inte där helt enkelt. Nej. Nej. Det är ju så. Och varför är de skyldiga och du kanske inte har någonstans att bo. Så vad ska man göra då? Ska man ta liv av dem? Har man skyldighet att ha en bostad? Ja, om man inte har någon ekonomi då, vad ska man göra då? Ska vi införa gäldstugorna kanske igen? Mm. Alltså, det svenska systemet är inte så jävla riktigt bra som kanske många tänker på. Eller, ja. Att det är då. Ja. För många myndigheter och privata aktörer är det särskilt viktigt för privata aktörer som banker och försäkringsbolag är information från folkbokföringen avgörande. Det är till adressen man är skriven som röstkortet skickas och beskattningen sker och pensionen betalas ut och det är utifrån var man är skriven som samhället planerar för service som skola, kollektivtrafik, vård och omsorg. Just därför är det så viktigt att det ska bli rätt. Folkbokföringen ska spegla verkligheten. Ja, ja. Det måste ju vara därför. Mm. Ja. Amanda och Josefin noterar fyndet och far vidare till nästa besök. En ombyggd sommarstuga i västra Stockholm. Uppfarten blockeras av fordon av olika modell. Skatteverket får in omkring 100 000 underrättelser om misstänkt fusk varje år. Avsändare är bland annat grannar, hyresvärdar och andra myndigheter. I det här fallet är det en handläggare hos Skatteverket som har noterat att många 7 personer utan synliga band till varandra är skrivna på adressen. Ytterligare 2 personer med samordningsnummer har uppgett huset som kontaktadress. Men ägaren visar sig ha alla papper i ordning. Så är det ibland. Man tror att något är fel men allt stämmer. Ja, det där är ju konstigt. Det är konstigt att man kan ju skriva sig på adresser sådär utan att... Ja, det är märkligt. Mm. Det är konstigt system. Det är som gjort för att ägnas åt institutionaliserade bedrägerier liksom. Mm. Ja, det där är jävligt märkligt. Tänk så det kan bli här i världen. Jaha. Och som sagt, 10-tal efterlysta svenskar håller sig undan i Turkiet. Det där är ju konstigt alltså. Det där är ju konstigt. Och det där tycker inte Turkiet är dugg roligt. Nej, vad tråkigt. Ja. Trist historia. På hela taget. Vad kan det bli av det här? Jaha.
Och Elon Musk, enligt Svenska Dagbladet, förstår nu helt plötsligt att det är Apple som styr och alltihopa. Och det här är en Björn Jeffrey i Svenska Dagbladet som skriver här då. Och man kan väl säga så här att om man ska vara lite mera, ja, inte överseende utan ha ett mera fågelaktigt perspektiv kanske. Är det trovärdigt då att, om vi skiter i vad Jeffrey säger då till att börja med, så kan vi väl säga så här att det finns i alla fall en liten möjlighet att Elon Musk känner till att Apple har en massa tvister, rättsliga tvister, med Ericsson. Mm. Det har de hela tiden. Mm. Alla på Apple är nämligen inte införstådda med vad som gäller. Och det går inte att ha så, alltså. Nej. Det går inte att ha så mycket koll på så många, helt enkelt. Det går inte. Mm. Kanske en Elon Musk har fattat det, att Apple betalar licensavgifter till. Det är någonting som Apple behöver, som kostar, som de inte kommer runt. Och det är inte Engström. Fast egentligen så är det ju Engström, men skitsamma. Mm. Ja, det är Engström är en del i allt det här. Jaha, han tycker att Twitters nyblivna ägare Elon Musk är en upptagen man, alltså. Ja, men det kan han ju uttryckas vara faktiskt. Och kanske är det på grund av att det är en upptagen man som han först nu upptäcker att allting som pågått i techvärlden de senaste åren då. Han har inte upptäckt någonting, alltså. Men han twittrade då med Musk då att visste du att Apple lägger en hemlig 30% skatt på allting som du köper via App Store? Ja, säger han då. Jeffrey. Ja, det vet att du rimligtvis alla i techvärlden. Ja. Men Jeffrey, han känner inte till det här att de har pågående tvister hela tiden. Och man kan ju säga så här att Apple gör inte någonting utan att Ericsson är med på det. Punkt. Jävla slut. Sådär. Men som sagt, det här är ett folkbildningsprojekt. Så det får vi ta för vad det är så länge, helt enkelt. Och det här finns inget hemligt med det här inte. Och ja, tvärtom får man leta efter en Apple-relaterad fråga som är mer publik än den här senaste åren. Men det räckte tydligen inte för att nå ända fram till tvisterna med Ericsson, alltså. Mm. Hur är det möjligt då att Twitter kan bli osams med Ericsson utan att det händer någonting, eller vad, hur fan fungerar det där egentligen? Mm. Ja, det där är konstigt, mycket märkligt. Ja, och det finns ett lagförslag, lustigt nog, som skulle kunna bryta upp befintliga strukturer. Förslaget introducerades för över ett år sedan men har fortfarande inte kommit någon vart. Att republikanerna är på väg att ta över representanthuset kommer inte snabba på processen heller. Men hur blir det egentligen med de här trumpetspelarna där? Om det är så att det har blivit liksom en breach eller ett intrång i konstitutionens hage, helt enkelt. Mm. Vad händer då för mig, alla som har varit med om det där? Mm. Det blir ju väldigt konstigt, alltså. Men som sagt, det ska vara ordnade former. Det ska inte vara liksom något jävla... Och det aktar man sig lustigt nog också, eller märkligt nog, eller kanske... Ja, det kan ju bli så, för det har ju blivit så i ett exempel, alltså det här hon hjärnan, höll på att säga, men Nobelpristagerskan där, Marianne Mara, alltså. Där blev det ju så ändå. Mm. Och det verkar gå segt, alltså. Det kanske inte är rätt modus operandi. Nej. Men Brasilien är ju lite större, i alla fall till ytan, än vad Marianne Mara är då. Mm. Kan man ju säga. Mm. USA, ja. Det kanske är så att det måste visas att det går att göra på ett annat sätt som faktiskt är mycket bättre, mer effektivt än vad som har varit fallet med den här historien med Myanmar. Även om man för all del har, så att säga, lagfört den här Nobelpristagerskan ordentligt. Mm. Sådär, alltså.
För risken är ju att det blir en diskussion i efterhand sen om att man kunde ha gjort på det ena eller andra sättet. Och den, ja, så att säga, diskussionen vill man inte behöva ha, utan det ska vara klart att alla ska förstå att så här gjorde vi därför att. Det där är ju lite udda kanske just nu, det kan vi säga. Ja, som sagt, det här med Branson Brothers och trumpeter alltså. Det är ju lite som det är, och man kan väl säga att när man delar en sån här länk som är, ja, garanterat en av de mest avgörande länkarna i vår livstid, om det inte händer något jävligt konstigt där, som jag vet inte vad det skulle kunna vara, men det kan inte göra det egentligen. Men okej, okay, vi osvurit är väl bäst då. Så ja, man har ju lovat från högsta domstolens sida, man skyndade på det här den 23, det blir alltså den 16, då ville man ha att det där, eller vad ska jag säga, från Bransons sida där så ville man ha 2 veckor, då kapade de det till 1 vecka och då fick de ner det till den 23 då. Och sen så, ja, skulle det då komma ett beslut om det här inom veckan efter, och det är ju den här veckan då. Och då får vi väl se om det blir så då, som högsta domstolen säger. Och det är ju inte något smått alltså. Det kan man inte säga. Det är det som påverkar mest, alltså det amerikanska valet handlar om då, valfusk. Ett brott mot den amerikanska konstitutionen och befolkningen då alltså. I den meningen. Det är alltså en grupptalan där ett antal individer hävdar då att de blir fråntagna sina rättigheter, sina konstitutionella rättigheter genom att och så vidare. Och sen en bevisning och så vidare i det här. Och det är uppe för förhandling. Ja, vad ska man säga? Det är ju så helt plötsligt. Och den här, det var en 11:e paragraf då som gjorde att man från Europastatens sida förbisåg att den kunde få förtur. För de här appellationsdomstolarna som finns under, där fastnade det bara liksom. Men för att, undandra den möjligheten, så är konstitutionen skriven så att i fall av att appellationsdomstolar börja trilskas för korruption, alltså, så kan man då så att säga begära direkt prövning. Och det där var någon gammal dold paragraf någonstans, eller i vart fall inte särskilt välkänd då. Sådär, och man talar naturligtvis inte om det här då, för då hade ju själva poängen gått förlorad, skulle man kunna säga, överraskningsmomentet. Nu är det så lagom dags liksom. Så. Och man kan ju säga så här, det är lite fait accompli också för högsta domstolen. De får ju liksom ingen upprättelse för att de fattar rätt beslut nu, men de är tvungna att fatta rätt beslut i alla fall. Så är det ju. Det finns som sagt andra muskler att ta till mot dem om det visar sig så. Jaha. Och Venezuela, ja, där publicerar man bilder på PV-robot, då har det pansarvärnsrobotar, och ja, vad ska vi säga, de kommer från Saab, de här vapnen sprider sig över jorden, de är märkta, de spåras, geofensade är de alltså, som sparkcyklarna i Sundsvall, Kalkutta med 2K, det är som det är i den meningen. Ja, och tur är ju när omständigheter kommer till förberedelse, och nu visar det sig oturligt nog då för NATO helt enkelt, eller västvärlden då, att militärexperten Alex Vershinin, tidigare NATO-officer och överste löjtnant i amerikanska armén, hävdar att
ett utdraget krig mellan två nära på jämlika makter vinner den som har den starkaste industriella basen. Vilken jävla slutsats alltså. Mm. Det kan man ju säga. Det här med underhåll alltså, det räcker inte med Sieg Heilande eller inte ens Hård Heilande As of Supporters liksom. Mm. Ett land måste ändå ha kapacitet att tillverka enorma mängder ammunition eller ha industrier som snabbt kan ställas om, skriver han på tankesmedjan Royal United Services Institutes hemsida. Dessvärre ser väst ut att ha varken det ena eller det andra, tillägger han. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Till hotbilden under kalla kriget hörde att invasionen av stridsvagnar från Warszawapakten skulle välla in genom Fuldagapet i Sydtyskland och slättmarkerna vid Hannover i norr. Målet var de europeiska Nordsjöhamnarna och syftet var att kapa de amerikanska försörjningslinjerna, underhållslinjerna. Ja. Europa var på den tiden späckat med NATO-förband, pansarfordon och tungt artilleri, stridsflyg och missilförsvar. Enbart i Tyskland var tidvis 400 000 utländska soldater stationerade, varav hälften amerikanska trupper. Allt förändrades när Sovjetunionen och militäralliansen Warszawapakten upplöstes 91. Krig i Europa syntes omöjligt och en nedmontering av de militära kapaciteten och motsvarande produktionsanläggningar inleddes. Något som idag slår tillbaka mot väst alltså. Faktum är att vi är dåligt förberedda på det som nu händer i Europa, säger den förre chefen för amerikanska styrkorna i Europa, Ben Hodges, till SvD. Ja, undrar varför de säger så här i SvD nu? De har ju redan vunnit häromdagen. Eller för länge sedan alltså. Ja. Vilka jävla svajiga lirare alltså. Varför då? Är det folkbildning? Jag vet inte. Ja, det spelar ju ingen roll vad de tycker. De vill ju rädda arslet på sig själva och sin egen trovärdighet nu. Och dummare är de ju inte, att det inte är läge att sitta och säga att Zelensky vinner guld och gröna skogar. Nej, det är inte det så. Det går inte. Ja. Det är alldeles för dåligt förberett på det här som händer i Ukraina, tycker Hodges där. Och han betonar att det kommer ta tid att bygga upp produktionslinjer och varva upp tillverkningen av allt från artilleriammunition till skott för pansar och luftvärn alltså. Ja, vi har på kort tid förbrukat mer i Ukraina än under krigen i Irak och Afghanistan, Afghanistan tillsammans alltså. Det verkar otroligt oturligt alltså. Ja, det har varit något av en chock alltså. Mängden ammunition som nu avlossas är gigantisk alltså. Ryssland uppskattas avfyra upp till 20 000 skott om dagen, allt från ammunition för automatgevär till kryssningsmissiler. Ukraina svarar med 7 000 skott om dagen enligt Time. Ja, det där är ju intressant faktiskt. Ja, Alexander Vesjinin, för detta amerikanska överstelöjtnant, NATO-expert, redovisade i somras beräkningar som tyder på att den amerikanska produktionen av artilleriammunition inte skulle räcka mer än 2 veckor i ett krig som i Ukraina. Mm-hmm. Men Ryssland förlorar. Ändå. Det är inte så att när... Ja. Ja, de kan inte gruppera fram artilleri och mala ner det där om de vill. Det är helt omöjligt. Jag vet inte. Sådär alltså. Amerikanska försvarsdepartementet gör nu därför allt för att fylla på förråden. Men när det gäller 155 mm artilleriammunition, alltså haubits artilleri alltså, så finns det i USA bara en enda fabrik, General Dynamics fabrik i Scranton, som kan tillverka 14 000 skott i månaden alltså. Och planen är att öka kapaciteten från 14 000 till 36 000 enligt Pentagons ansvarig för materialanskaffning eller Bill LaPlante. Men det väntas ta 3 år. Jag är inte säker på att det är rätt tidsaxel för att applicera på den här konflikten. Jag har en känsla av att det här kommer att vara slut rätt så lång tid före dess alltså. Mm.
Jag tror faktiskt det. Ja. Även i andra länder då, alltså Storbritannien, Tyskland och några andra stora NATO-länder bedöms läget så mycket dystert alltså. Tyskland har visserligen lagt upp ett gigantiskt nytt försvarsprogram på 100 miljarder euro för att köpa in bland annat 35 amerikanska stridsflygplan F-35 till ett pris på 8,4 miljarder dollar och massivt bygga ut ledningscentraler, digitalisering och cybersäkerhet. Scholz talade om en Zeitenwende, ett epokskifte och ett uppvaknande alltså. Men på marken har ännu inte mycket så hänt. De har inte ens kängor, va? Vi befinner oss i ett katastrofalt läge faktiskt, till och med. I praktiken står artilleriet utan ammunition och kan inte öva med skarpa skott, säger parlamentsledamoten Johan Vadepul till tidningen Frankfurter Allgemeine Zeitung inför ett krismöte med förbundskansler Olaf Scholz i veckan. Men jag vet inte, hur är det liksom ett bra tecken på beredskap eller är det någonting dåligt det där? Eller kan det vara med uppsåt man har? Alltså artillerigranater, det blev ett problem, ja. Ja, utan artillerigranater då blir det inte mycket krigat. Det tror jag alla som är på den här kanalen vid det här laget börjar förstå. Alltså. Indirekt eld är vad det är alltså. I så mått då. Det är liksom hela prylen. Det är musklerna, det är slagfältets drottning. Det finns ingenting som står emot det där alltså. Så. Det är ett riktigt elände att hamna i verkansområdet för artilleriförband alltså. Det är bara så. Det är så att säga, ja, man får ha låga ställningar helt enkelt. Jaha, Eva Högel då, tyska förbundsdagens ombudsperson för Försvarsmakten, kritiserar tidigare år att det saknas ammunition och depåer motsvarande 20 miljarder euro för att komma upp till NATOs mål. Men jag vet inte, jag förstår inte riktigt det här då. Det innebär det att de kan inte fullfölja de åtaganden som de har, till exempel enligt paragraf 5 då i Atlantstadgan, alltså i NATO-pakten där. Är det så alltså? Vad är det för solidaritet om du inte ens har muskler att göra någonting? Du kan inte ens skjuta lösplugg på dem liksom. Nej, men jag vet inte. Det här är kanske inte så... Ja. Det kanske är folkbildning här. Jag är inte säker alltså. Ja. Det här kommer ju också en sån här. Militärexperten Gustav Gressel vid tankesmedjan European Council of Foreign Relations i CFR:en alltså. Ja. Är oroad när det gäller konsekvenserna för kriget i Ukraina. Den låga tillgängligheten på ammunition av olika slag är det som mest hämmar den ukrainska försvarsmakten. Mycket mer än den kommande vintern, säger han till Svenska Dagbladet. När kriget startade hade den ukrainska armén 27 manöverbrigader med hög beredskap, 5 artilleribrigader, 4 manöverbrigader i reserv och 23 brigader av reservister och hemvärn. Problemet är att ingen av dagens NATO-länder i före detta Warszawapakten kan försörja en så stor armé med ammunition av sovjetisk typ, säger Gustav Gressel. Ja, det gäller i synnerhet ammunition till stridsvagnar som erövras från Ryssland och nu sätts in i den ukrainska offensiven. Jaha, men vänta nu här alltså. Men det här visste man inte om det här alltså från Kremls sida. Man såg det aldrig komma liksom. De har bara haft tur. Och från västvärldens sida så, ja, de hade ingen aning. Strategerna kunde inte räkna ut sånt här alltså. Nej, de kunde inte det. Och det blev ju inte så mycket bättre av att de måste hålla sig till det narrativ som de har propagerat för under hela resans gång hittills fram till nu. Han måste ju liksom stick to the course liksom. Konstigt som fan det där. Ja.
Det innebär att Ukrainas överlevnad är beroende av produktionen i väst, säger han. I slutändan kommer Ukraina också behöva stridsvagnar från väst för att kunna utnyttja västlig ammunition. Men det här med de här vapensystemen, de är ju rätt dyrbara, och framförallt så måste man liksom, och rätt så tekniskt avancerade skulle man kunna säga att de är, utan att överdriva det allra minst alltså. Mm. Och det är liknande 5-veckors-kurserna då, romantiska, de har bra kämpa, glädd liksom, kom igen grabbar, hej tjejer. Ja, jag vet inte alltså. Ja, det där är ju undligt tycker jag alltså. Det där tycker jag är jättekonstigt. Än så länge fortsätter leveranserna då till Ukraina i hög takt. Häromdagen beslutade Sveriges regering om ett nytt stödpaket på 3 miljarder kronor som är större än alla de 8 stödpaketen med militär materiell tillsammans. Alltså. De tre största, eller de största givarna för EU, Storbritannien och Tyskland, inte minst Polen som massivt bygger ut det egna försvaret. Ja, lite hitåt eller ditåt måste det vara faktiskt i dagens läge alltså. Ja, en rejäl ledning ligger däremot USA som sedan kriget börja har gett bort militärstöd för 18,6 miljarder dollar och levererat bland annat luftvärnsrobotar Stinger, pansarvärnsrobotar, Javelin, haubitsar, raketartilleri HIMARS alltså, och det markbaserade luftvärnssystemet NASAM och flera hundra pansarfordon och stora mängder precisionsstyrd ammunition alltså. Ja, det där är ju liksom vad det är bara. Och ännu är förråden långt ifrån tummen, men problemet uppges vara att det saknas som produktionskapacitet att fylla på. När Pentagon i somras beställde 1300 nya Stinger luftvärnsrobotar löd svaret från tillverkaren Raytheon att de kunde inte leverera förrän 2023. Alltså. Jaha. Mm. Ja, men det blir lite tokigt det där. Jag tog upp det redan från början i det här sammanhanget. Om man nu ger bort dem där. Mm. Och så beställer man nya. Och man har inga reserver. I princip. Mm. Det verkar precis som att de glömde den detaljen. Mm. Och gärna gör man så att man beställer korsvis också. Så man är upptagen med andra länders försvarsmakter. Kan någon ha tänkt ut det här? Jag vet inte. Det kan vara så faktiskt. Det kan vara så. Ja. Ja. Men avgörande är ju att Ryssland har ännu större problem, säger man då. Alltså. Och ja. Ja, det är ju så eller inte så. Det är bara det. Och det kommer ju att visa sig. Och det är inte så många dagar kvar till dess. Ja. Så är det ju också. Deras ammunition och deras vapen kommer ta slut långt före våra. Ja, ändå finns det ingen anledning att andas ut, för en av lärdomarna från krig i Ukraina är att storskaliga krig kräver långt större förråd än vad någon tidigare räknar med. Alltså, vad skulle hända då om Kina invaderar Taiwan? Tänk om något gick åt helvete i Pacifiska regionen. Tänk om det hände inte om 5 år utan nästa vecka. Vad skulle vi då ha till förfogande i tillräcklig kvantitet för att svara effektivt? Det är sådana brännheta frågor som nu diskuteras i Pentagon, sa häromdagen Bill LaPlante på en konferens vid George Mason University i Virginia. Militärexperten Alex Vershinin, tidigare NATO-officer alltså, och hävdar att ett utdraget krig mellan två nära jämlika makter vinner den som har den största och starkaste industriella basen. Ja, vad fan ska man säga? Vad månde bliva? Vad månde bliva? Det kan man fan fråga sig nu. Eller behöver man inte göra. I Gävle har man börjat på Biltema sälja små halmbockar och tändsticksaskar i, ja, så att säga, för behållare bredvid där. Och det kan ju vara en trevlig tradition kanske, jag vet inte. Den står ju upp nu där alltså. Ja, bränn inte bocken liksom. Ja, vad kan man säga. Faktiskt. Jaha, och det här eviga liksom Twitter-historierna nu. Alltså, det, ja. Det är som det är liksom. Och har man inte förstått det där nu, jag vet inte hur man ska förklara det här närmare.
Det handlar om informationshantering, det handlar om Jallarhornet, det handlar om The Bullhorn, det handlar om opinionsbildning, det handlar om problemformuleringsinitiativet för att styra narrativet. Ja. Och många tycker ju fortfarande då att det här är den lättkränkta vänstern och ja. Ja, jag vet inte. Som sagt, det där med höger och vänster, det får väl stå för vad det står numera. Och ja. Det här är ju liksom konstigt. Alltihop. Det måste man säga. För många i alla fall det. Och ja, vad ska man säga? Militären inblandad. Hur, ja, vad är av nationellt intresse? Varför ska något säkerhetsklassas? Mm. Vilken roll spelar högsta domstolen i sådana här frågor? Mm. Vad måste det uppfyllas för krav, villkor för att den amerikanska militären ska ta greppet över de här tre bokstavskombinationsorganisationerna, underrättelsetjänsterna eller underrättelsetjänstkollektivet. Ja. Ja. Vad måste hända för att det ska bli civila rättegångar? Måste det vara några kriterier uppfyllda? Måste det vara en sån här godkännande av elektorsrösterna kanske? Det kanske inte går att New York Times utser. Det räcker kanske inte. Det måste vara elektorerna också, tror jag. Sådär. Och det måste faktiskt vara det. Ja, just det, så är det ju. Ja. Och vad jobbade Michael Flynn med tidigare? Mm. Ja. Ja, det är ju speciellt alltså. Vad gjorde den här Admiral Rogers då? Förutom att skicka ut Edward Snowden, ja. Mm. Han kunde inte gärna åka ut själv och säga att de blev på som gjorde. Det hade inte sett så bra ut. Är det här en stingoperation? Och är kravet för att samhället ska förändras att individen förändrats? Eller förändras? Är det så? Jag vet inte. Mm. Har man dokumenterat allt det här därför? Har man gjort det sen hur länge som helst tillbaka? Blev kanske Donald Trump tillfrågad om han ville bli president? Mm. Kanske det. Var situationen som den var i de andra länderna? Det var redan. Mm, det kanske den var. Ja, jag vet inte. Det där är ju lite udda kanske. Ja, och som sagt, Mike Pompeo, han är av åsikten att kinesiska kommunistiska partiet är inte representativt för den kinesiska befolkningen. Han borde väl veta kanske. Mm. Den djupa staten finns i Kina, den finns i Turkiet. Ja, i Ryssland. Mm. Så är det. Jaha. Och som sagt, 30 november alltså, kungen har fallit offer för en lönnmördares kula, frågetecken. Ja, det där är ju lite speciellt ändå alltså. Mm, det är lite speciellt. Det får man allt säga. Och det här med ja, Knut Agaton Wallenberg alltså. Det får man säga är en speciell figur i de här sammanhangen. Mm, det kan man säga. Hade han någonting med de här rederi, hade han någon med sjöfart att göra? Mm. Det var någon Hamburg-Amerika-linje där någonstans inblandad, tror jag. Så familjen Warburg var inblandad i och därmed Wallenberg. Mm. Hon kände varandra. Mm. Hon satt i riksdagen ihop. Mm.
Fyras gäng där. Kom ihåg det där. Faktiskt. Ja. Det är speciellt alltså. Många saker. Och jag tror att vi kan säga att när Aftonbladet skriver att Kristersson ljuger om den om nedlagda kärnkraften och därför anmäler då Socialdemokraterna honom till KU då. Mm. Och det är ett oerhört tryck på Kristersson för den sakens skull nu. Han kan göra en modda liksom, han bara skiter och åker dit. Sådär. Grönlandsblockeringen gör att det kommer att bli väldigt kallt. En rejäl köldsmocka är på väg till Sverige. Och där vet inte jag om det kan bli så där in i helvete mycket dummare alltså. Det är, men visst det, vi får väl se liksom. Och meteorologen i fråga heter alltså Mikael Lur då. Ja, meteorolog på klart.se. Ja, man får nästan säga så här att... Om den skulle vara sann så är det ju naturligtvis anmärkningsvärt kort tid kvar innan det liksom tar slut på det här töntiga spektaklet. Så därför får man nog gissa på att det här är, ja. Jag menar, kan inte vara både lur och klart.se liksom och det är Grönlands blockering alltså. Ja. Ja, vi får väl se. Skulle det bli sånt väder nu så, ja, då är det ju som det är definitivt. Då vet vi ju senast då. Och Beto O'Rourke lämnar tillbaka pengarna från FTX då och försöker rädda arslet. Och ja, det är liksom vad det är bara helt enkelt. Solklart och ja, vad ska jag säga mer då? De här olika, ja, Nagorno-Karabach och så vidare, alltså gasnationen Azerbaijan och ja, Uzbekistan och det här, ja, det är jättekonstigt alltså. Vad är det för gamla bolag som är där och fifflar egentligen? Och nu stiger elpriserna och ilskan i Norge, det är skrämmande det här, alltså säger Annika Ögren i Aftonbladet. Ja, det är som sagt, de ska klippa. Ja, det kan man ju fråga sig. Vi har tagit upp det här med han Gustav Eriksson alltså. Och den här segelfartygen och det här med att flytta saker mellan platser där sakerna betingar olika värde. Mm. Ja, det där är ju speciellt alltså. Man kan säga att segelfartygs driftkostnader, de är förhållandevis konstanta. Ja, man vet ju inte, lite avstickare här och var. Det är väl inte så konstigt. Mm. Sådär. Och plötslig kyla kan orsaka chock alltså. Stockholm är fullt av trasiga träd nu alltså. Och den här Gustav Eriksson och båten Pamir var en sån här favorit jag hade. Jag hade olika förbläsfolk. Amerigo Vespucci också sån här. Ett italienskt skolfartyg. Ja, segelfartyg alltså. Och ja, men sådana där grejer. Ungefär som slagskepp, trevligt. Och så. Jaha, och jag vet inte vad vi ska säga mer i den här delen. Elprisrekord i norr då alltså. Och hela landet påverkas. Det är svårt att säga liksom att de kommer att vakna på sekunden i alla fall. Det tror jag inte på. Och ja, man får väl... någonstans hoppas nu att det här inte börjar skena liksom. För det är ju trots allt så här att först går det för långsamt, sen går det för långsamt och sen går det för långsamt och ja, och sen går det för fort. Mm. Då hinner man inte med alltså. Ja. Det där är ju lite udda alltså. Får man nog säga. Och större nätverk bakom den här spionen. De här spionmisstänkta, det här ryska paret alltså, ja, större nätverk, ja. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det där igen. Nu har vi babblat om det där så mycket så det
Ja, det är svårt alltså. Det här med pedogrejerna också, det är mera... Ja, vi har gått igenom det så många gånger, så jag tror inte vi behöver ta det en gång till helt enkelt. Det är, kommer massa saker nu alltså, i den delen. För tyvärr är det ju så att det här måste ner på väldigt låg nivå. Så, alltså, för att folk ska bli intresserade. Så det måste vara sex och porr och vidrigheter och sånt. Alltså, för folk ska reagera, de är avtruppade. Och den här psykosociala ofärden som vi pratade om förra gången, den har ju inte blivit bättre sedan dess då i måndags, det kan vi säga också. Och ja, marinarkeologer undersöker skeppsvrak utanför Karlskrona. Ja, vad kan det vara här nu då? Det där med historien, har vi den historiebeskrivning som vi är bäst bekänta av, så att säga, för att beskriva verkligheten? Hade det kunnat vara på något annat vis? Vem har i så fall sett till att det inte är så, och varför? Ja, det vet man ju inte. Och Ryssland och Kina tar sig förbi Swift alltså. Mm. Ja, det är väl ungefär vad vi kan säga har hänt så här dags i under den här piglördagen i alla fall då. Men jag vet inte, som sagt, det är ju, det är svårt att bestämma, avgränsa vad som är bättre. Sen man får sätta liksom någon form av storyline för hela grejen. Så nivån på det här, det kommer vi höjer ju istället då. Det är vi som ska komma med slutklämmen till omvärldens beskrivning av sin tillvaros utveckling. Ja, och vi sitter där vi sitter, vi kan ju inte liksom, vi förhåller oss till det som vi rimligtvis kan beskriva bättre än vad de kan. Det är ju inte svårare än så alltså egentligen. Och ja, ny elchock kan skilja 60 000 på räkningen och så vidare. Det är alltså, det är uppenbar, ja. Och ja, Kina då, efter covid-protesterna, lockdowns, har använts godtyckligt då. Och det kan man väl säga, då backar den kinesiska staten lite grann. Och då kan man inte från den andra sidan, när det blir lättnad i det där, kan de inte klaga. Så är det lite grann som det här bensinpristricket då. Men om man sänker man 7 öre efter man har höjt en krona, så har man ju de facto sänkt. Och det nöjer sig folk med. Det är ju lite så. Man har ju liksom satt det där i system då. Och nu lätt, kan man lätta på det. För man måste då i det här läget, när man visste att det här skulle dra åt i USA, då måste man se till att det inte spårar ur i Kina. Och ja, nu har ju luften gått ur det där lite grann. Och får se om det räcker då, eller om det inte räcker. Man får ta det andra metoder kanske. För att hålla i det här helt enkelt. Jaha, och det är väl ungefär så långt som jag tycker vi behöver gå idag. Det finns ju hur många som helst, och jag kommer ihåg förut liksom, man kunde sätta med något 10-tal sådana där. Nu är det ju inte, det är inte tal om det alltså. Och att poliser ska få kroppsburna kameror, det är väl för fan en självklart. Det är ju snarast en fråga om hur i helvete kommer det så här dags att inte det är liksom ett standardförfarande, om inte annat för att kontrollera poliserna för, och allmänhetens vägnar. Vad fan är det för dumheter? Jag menar, vad de här råttorna då som åt upp en massa jävla marijuana då? Ja. Och drack upp en jävla massa sprit i förvaret. Ja, men de som jobbar på förvaret för fan ska ha kroppskameror så det räcker alltså. Det är ju rena skämtet. Helt enkelt. Ja, och vapenindustrin blomstrar alltså när Östeuropa beväpnar Ukraina. Västeuropa beväpnar Ukraina, ska det nog vara. Nej, när Östeuropa beväpnar Ukraina, ja. Det var en Nya Dagbladet, så det får stå för vad det är liksom. Och kineserna lämnar ju i det här läget. Och det innebär ju i sin tur, precis som vi sa nyss, ja, då är det hyggligt rensat. Så, i alla fall så långt som man bedömer är nödvändigt vid det här tillfället. Kommer det mer eller blir det mindre? Det återstår väl att se. Men man har nog inte legat på latsidan om man tar inga risker helt enkelt. Så kan vi säga i alla fall helt säkert. Det är bara så. Och ja, jag vet inte. Det är som sagt det här med att
FBI planerade en cover-up för fusket i valet 2020. Mm. I form av den här 6 januari-händelsen 21. Det är ju liksom inte mycket att diskutera längre. Det går ju inte att säga någonting om. Och sen kommer det här eländet. Med de här Branson-bröderna. Och deras trumpeter också. Fantastiskt. Ni ska ha det största attack som vanligt. Och sen önskar jag er en trevlig piglördagskväll. Och ja, jag vet inte. Jag kanske tar Conny på orden och gör något själv imorgon. Vi får se. Det är rätt mycket som ska läsas ändå, så jag antar att ni förstår det. Men en trevlig kväll på er, så hörs vi annars senast fredag. Hej.